Ja, det finns ju precis hur många sorter som helst ute i handeln och priserna varierar väldigt mycket. Hur väljer man egentligen? Ja, för det första tror jag man ska säga det att det är viktigt att man använder tandkräm. Det är den allra viktigaste faktorn. Sen vilken produkt man väljer, det är mindre viktigt. Där är det smak och pris tycker jag man ska gå på. Men alltså, man säger så här då, vad får man mer om man köper en dyr tandkräm? Ja, inte så mycket mer. Kanske i de flesta fall inget mer. Utan en bra fluortandkräm, det är alla tandkrämer som finns i Sverige. Alla tandkrämer då innehåller faktiskt fluor. Så att, alltså, man, om man inte är väldigt känslig för smak och sånt, då kan man gå på priset? Ja, det kan man göra. Absolut. Mm. Vi tittar på lite specialare. Vi tar den här tror jag till att börja med, som innehåller ämnet triclosan. Mm. Vad ska vi säga om det? Ja, alltså det är en bra produkt för de som behöver det. Det är ett ämne som verkar mot tandköttsinflammation och därmed också mot tandlossning. Men det är en rätt liten grupp människor som behöver den. Alltså den kostar mer för att det ligger mycket arbete bakom att ta fram den. Men den har ett visst berättigande för vissa grupper av människor. Men alltså triclosan, det har ju varit ett väldigt omdiskuterat ämne. Är det någon, alltså om jag använder den här utan att egentligen behöva det, är det någon skada för min hälsa? Absolut inte. Alltså triclosanet och den debatten som har varit, det har ju varit mer ur miljösynpunkt. Alltså triclosan fungerar bra i munhålan. Där finns det jättebra bevis. Men det betyder inte att alla är i behov av det. Mm. Men du, sen är det så här att ju äldre man blir, ju mer mån om att tänderna ska vara vita. Mm. Är det ju. Whitening, ja. Vad är det för något? Ja, det är ju att de här tandkrämerna då motverkar beläggningar på tänder. Alltså om man har lätt att få missfärgningar på sina tänder, man röker eller man dricker mycket kaffe eller te, så missfärgs ju tänderna. Då kan man säga att de här tandkrämerna har en ökad förmåga att hålla tänderna borta från missfärgningar. Men de gör inte tänderna vitare. Alltså nyansen på tänderna, den ändras inte. Det innebär att det är rätt så mycket överdrift kring reklamen. Mycket överdrift. Så de blir inte vitare i den bemärkelsen att nyansen på tanden ändras, men de tar bort missfärgningar mera. Men om man skulle vända på hela resonemanget då, om man skulle använda den här typen väldigt ofta just för att man vill hålla tänderna vita, är det någon skada med det? Är det inte. Det är inte att man slipar sönder tänderna? Alltså när det gäller slipskador så är den viktigaste faktorn, det är den som håller i borsten. Alltså mer än tandkräm, men det gäller att inte trycka för hårt, det gäller att inte torrborsta sina tänder. Så att man kan säga att om man vill undvika sådana här slipskador så gäller det att ha bra rörelser och ha en bra tandborste. Tandkrämen spelar mindre roll i sammanhanget. Du, sen har vi, jag höll på att säga, nästan en ny grupp tandkrämer. Det är de här barntandkrämerna som för det första kostar oerhört mycket och sen smakar mer karamell än tandkräm egentligen. Är de bra de där? Alltså jag är mycket positiv till barntandkrämer. När det gäller priset, om vi börjar med det, så kan man säga det att det går åt hemskt lite tandkräm och det blir ingen dyr produkt för föräldrarna. Alltså det som gör att priserna åker upp, det är ju de här förpackningarna som du säger. Alltså tandkräm till barn är oerhört viktigt. Man ska starta tidigt, man ska använda en liten mängd och det är föräldrarna som ska borsta. Så att visst är de dyrare, de är nästan dubbelt så dyra som vuxentandkrämerna, det är de. Men det finns förklaringar till det. Vi tar punkt för punkt där. Hur tidigt ska man starta? Ett år ungefär. Barnen ska vara ett år? Barnen ska vara ett år, ja. Föräldrarna ska borsta. Man ska ha en mängd som motsvarar barnets lillfingernagel nyklippt. Kan du säga något om hur länge du tycker föräldrarna ska borsta? Ja, alltså en tumregel tycker jag kan vara att föräldrarna ska borsta barnens tänder upp till barnen skriver någorlunda snyggt. I alla fall en gång om dagen. Och det är förbi skolåldersstaten. Så då föräldrarna bör ansvara åtminstone en gång upp. En gång om dagen. Okej. Ja, det är alltså ingen större skillnad på hur bra olika tandkrämer fungerar. Och då kan man förstås undra varför det är så stora skillnader i priset. Vi ska titta på några vanliga sorter och ni kommer upptäcka att det verkligen är stora skillnader. Priserna kan också variera mellan butikerna. Och här är priserna jämförbara. Vi har omräknat priserna till 100 milliliter. Den dyraste vi hittat på stan här, det är Sensodyn. Det kostar 100 milliliter 39,90. Här är Pepsodent 21,20. Colgate 18,50, liksom Vadimekum. Och sen lite billigare varianter, den blåvita för 11,40. Och här har vi den billigaste som vi har hittat, det är något som heter Euroshopper och den kostar 6,90 för 100 ml. Och sen här några exempel på barntandkrämer också. Sensodyns barntandkräm kostar 45,80 för 100 ml. Pepsodent 31,80. Colgate 23,90 och den blåvita kostar 17,90 för 100 ml. Vadimekum, det är alltså en svensk tandkräm. Den har tillverkats i Sverige i mer än 100 år.
utländska jättarna dominerar den svenska tandkrämsmarknaden. Men det finns ett fåtal svenska tandkrämer. Vademecum som lanserades redan 1897 är en. Och från början var det ett munvatten. En, två, tre. Vademecum är världens billigaste munvatten. Därför att tre små droppar räcker för ett helt glas. Vademecum. Tänk så enkelt det är att vademeka sig. Numera används inte så mycket munvatten. Istället har tandkräm blivit den stora produkten. Tillverkningen sker på Ekerö utanför Stockholm. Till att börja med så blandas alla ingredienserna och bearbetas i stora behållare. Tandkrämen innehåller bland annat rengörings- och polermedel, fluor och smakämnen. Tandkrämen går sedan i rör och fylls på i rätt tub. Numera är de flesta stående plasttuber. Men vademecum görs också i den klassiska aluminiumvarianten. Alla ämnena i tandkrämen testas i labb före tillverkningen. Och även den färdiga produkten testas för att man ska vara säker på att den håller måttet och att inga bakterier smyger sig in. Nästan all packning sker med automatik. Men helt utan mänsklig hjälp går det inte. Nästan 30 000 tuber tandkräm produceras per dygn. Och så småningom hamnar den där i butikshyllan som en bland många varianter. Fabriken som tillverkar vademecum heter Nordium och varumärket vademecum ägs av ett företag som heter Hartford Daily Care. Ja, det verkar som att vi använder väldigt lite tandborstar. Vad ska vi säga om det? Det är inte bra, men jag tycker kanske ännu mer alarmerande är att vi använder lite för lite tandkräm. Alltså två tandborstar för lite, borde vara 3-4. Under ett år alltså? Under ett år, ja. Och sen tror jag det stod 5 eller 6 tuber. Det borde kanske vara 7 eller 8. Och för tändernas skull så är det minst lika viktigt mängden tandkräm som vilken tandborste man väljer. Men alltså då, vi gör ett litet experiment. Jag väljer någon av tandborsten. Hur mycket tandkräm ska man ha för att du ska vara nöjd, höll jag på att säga? Ja, alltså barnen har vi ju pratat om innan. De ska bara ha jättelite och de har mycket mindre tandborste än den där. Nu är det de vuxna. Ja. Om jag lägger så där. Ja, det är bra. Det där som åker ner för sidan behövs kanske inte. Men ungefär 2 centimeter. Och många tycker att det är mycket att stoppa in i munnen. Alltså det här skummar ju så att det är äckligt. Ja, men då gör man så här, att man lägger bara på hälften. Och så borstar man tänderna över käken. Och sedan lägger man på den resterande hälften och borstar tänderna under käken. Alltså det är viktigt att tandkrämen finns med under hela borstningen. Så det är inte bara de första tänderna. Och jag kan hålla med om att det kan upplevas som lite äckligt om man stoppar in så mycket. Det där är kanske lite i överkant. Mm. Så att ett bra råd är... Lägg på borsten flera gånger. Du, innan vi lämnar det här med borsten bara. Hur ska man välja borsten? Det pratas ju om hår, det pratas om mjuk och det är gummigrejer i en del borstar. Mm. Hur väljer man borsten? Jag tycker det är viktigt att det är ett bra skaft. Att det känns behagligt att använda den. Att den inte är för hård. Och för de som har problem att borsta sina tänder så är en elektrisk tandborste också ett mycket bra komplement. För ungdomar till exempel som kanske tycker att det är lite tråkigt att borsta tänder, där kan en elektrisk tandborste göra att de känner sig mer motiverade. Men alltså, vad menar du då med komplement? Alltså, för de som tycker att det är jobbigt att borsta tänderna och borsta under 2 minuter, vilket man ju helst bör borsta. Man ska hålla på i 2 minuter? Ja, 2 minuter är en bra tid om man har alla sina tänder. Mm. Och då tycker en del att det är lite jobbigt att hålla på så länge och då kan en elektrisk tandborste vara bra. Mm. Inte som ett komplement utan istället för en vanlig tandborste. Sen man har borstat tänderna, sen man har gjort precis som du säger när man håller på i 2 minuter, ska man skölja? Ja, men man ska behålla, man har ju tandkrämsskum i munnen. Mm. Så tar man in vatten, en handfull med vatten eller lite grann i ett glas. Och så sköljer man ordentligt, silar in tandkrämsskummet mellan tänderna. Då kommer fluoren in där det inte har nått in under själva borstningen. Sila en 15 sekunder, en halv minut runt och sen spotta ut ordentligt. Och sen om man vill skölja, gör det bara en gång efteråt. Varför det? Jo, för att varje gång man sköljer med vatten så spär man ju bort den fluoren som... man har liksom
fått när man har borstat tänderna. Alltså fluor är ju ett impregneringsmedel, det ska man tänka på. Alltså det skyddar tänderna och det vill man att det ska finnas kvar även efter borstningen.